Hej och välkomna till dagens julkalender hos Game On. Idag ska vi spela shuffleboard. Det är så ett skudd. Närmast mitten. Och den som taper får ett straff. Det får ni se. Okej, vill du eller jag börja? Du börjar. Nej, allt för hard. Nej! Jo. Nej! Den är bra. Den är bra. Den där är allt för bra. Hvis vi ser att den håller på att bli slått ut så man bara lyfta den upp. Nej, det är för löst. Och det är så bra! Yes! Nej! Bullseye! Okej, upp med handen. Nej. Jo, du fick två. Hvis du missar. Okej, är du med? Ikke så alt for hardt nå. Den hadde knust hånden hans. Ok, jeg skal... Du kan ikke ta sånn hardt. Ok. Siden Oliver suger i å ta shuffleboard, så får han lov å slå meg litt i lamo. Ja. Ok. Ja. Det traff godt. Jettebra.